Sportbladet 25 mars 2018 klockan 20.19. Alex Norén spelade drömgolf i semifinalen i den prestigefyllda matchspelstävlingen i Austin, Texas. Problemet var att amerikanen Kevin Kiesner hade en glödhet putter. Svensken förlorade på det första särspelshålet men vann matchen om tredje pris. Norén förlorade det första hålet och det krävdes 5 raka bi för att han skulle kvittera matchen. Svensken tog ledningen på det 8:e hålet men Kiesner gjorde en igel på det 12:e och utjämnade igen. Då hade Norén tack vare ett strålande spel med järnklubborna haft en handfull lägen att dra ifrån, men bränt flera sänkbara puttar. Spelarna följdes åt fram till det 18:e och sista hålet där Norén tack vare ett klart bättre inspel skaffade sig ytterligare en bra chans att avgöra. Den sista skulle det visa sig, men brände ännu en putt från lite mer än 2 meter. Duellen gick till särspel och där vann Kiesner på det första hålet, det 12:e, efter en grovt missad långputt av Norén. Det var tufft. Han slog upp bollen nära hela tiden men jag satte puttarna när jag behövde det, sade Kiesner i Viasat sändning. Bubba överlägsen i finalen. Bubba Watson vann den andra och hela amerikanska semifinalen mot Justin Thomas med 3-halva. Den dubbla mastersegraren hindrade därmed sin 15 år yngre landsman att ta över positionen som världsetta. Watson var överlägsen i finalen och besegrade Kiesner med 7 sjättedelar. Norén slog Thomas med 5 tredjedelar. Ladda ner Sportbladets egna app också 00 2025 mars 2018 klockan 20.19. Artikeln handlar om